Hejsan, Fredrik Håkansson här. Jag ska i den här filmen ge en kort introduktion till grupper i den Google-miljö som vi har här i Falkenbergs skolor. När ni loggat in i Google så hittar ni grupper, eller ingången till grupper här uppe i den svarta listen. Och vad är då grupper för någonting? Jo, grupper det är alltså diskussionsytor som kan skapas på ett par olika sätt. För det första så skapas det av vårt system, det är kopplat till schemaprogrammet. Och det innebär att tittar ni på mina grupper, eller era grupper i det här fallet, så kommer ni ha en lista på olika grupper om ni nu är undervisande personal eller om ni är elever. På de ämnen eller kurser som ni på ett eller annat sätt är involverade i. Ja, in i en sån här grupp, hur ser det ut där och hur fungerar grupper egentligen? Jag klickar på en av grupperna som jag är med i. Och här ser jag för det första en välkomsthälsning här uppe som man kan fylla i om man är administratör av gruppen. Sen har vi olika ämnen här. I det här fallet så är det en grupp som diskuterar lite hur vi ska använda Google. Och här ser vi då vem det är som har skrivit någonting. Vi kan se rubriken på ämnet. Vi kan se hur många inlägg det finns och så vidare. I det här fallet så har vi en tråd här med 4 stycken inlägg. Klicka på det här meddelandet. Så ser vi att här har vi ett första meddelande. Och sen har vi ett antal svar på det här meddelandet. En diskussion fram och tillbaka. Och svaren kan man antingen ta här, då svarar jag huvudmeddelandet. Eller om jag vill gå in och svara på någonting underliggande, så kan jag lägga upp ett svar här. Och det innebär det att då svarar jag kommentaren och inte huvudsvaret. Hela grupptänket bygger på sådana här trådar eller trädstrukturer. Och därför är det viktigt när man skriver någonting i en grupp att man har vettiga rubriker på saker och ting. Vi ska gå in här i en annan grupp. Vi tittar här. Vill jag skriva någonting så klickar jag helt enkelt här på nytt ämne. Och sedan ser det ut ungefär som när jag skriver ett mejl. Jag väljer en rubrik. Och jag skriver en text här. Jag kan här välja om jag vill ha det som en diskussion eller om jag vill informera om någonting. Jag kan även bifoga filer, bilder, länkar med mera. Och när jag är färdig så trycker jag på skicka. Jag har också alternativet att skapa grupper själv. Och det gör jag genom att klicka upp på skapa grupp. Och sen väljer jag ett gruppnamn. Och får genom det en e-postadress. Här står nu att det är en ogiltig e-postadress och anledningen till det är att det är OÄÖ e-postadressen, så jag får bara gå in och redigera till det. Jag kan skriva en gruppbeskrivning här också vad den handlar om gruppen och trycka på skapa. Genast så kommer de fråga om jag vill bjuda in eller vad jag vill hitta på. Jag ska inte göra någonting sådant. Utan jag går rakt in i gruppen. Här har vi en helt ny och fräsch grupp. Här kan jag lägga till välkomstmeddelande. Jag kan lägga till medlemmar här. Genom att trycka på hantera som jag gjorde där uppe. Och då går jag in här. Bjud in medlemmar eller lägg till medlemmar. Och det är lite gradskillnad. Bjuder jag in så får de välja själva om de vill gå med i gruppen. Lägger jag till så tvingar jag in personerna i gruppen. Givetvis kan personer i fråga välja att gå ur gruppen sen också. Jag har flera inställningar här. Hur jag vill hantera meddelanden. Inställningar när det gäller e-postadressering och liknande. Vad man vill ha för behörigheter på de olika medlemmarna i gruppen. Ja, det här var en kort introduktion till grunden i grupper och hantering av grupper. Det finns många fler inställningar man kan göra. Det finns mycket man kan skruva på
och många funktioner man kan använda för att underlätta användandet av grupper. Men jag får återkomma till det i kommande filmer.